Hej och välkomna hit till Hagakyrkan. Det är ganska exakt 9 månader kvar till jul, vilket innebär att det är Marie bebådelsedag vi firar idag. Rubriken är Guds mäktiga verk och det är Maria som vi vänder vår tanke och fokus till. Vi samlas i Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi ber. Gud, som är alltings ursprung, vi tackar dig som har utvalt Maria till mor åt världens frälsare.
Fyll oss med din nåd så att vi, liksom hon, säger ja till din heliga vilja. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Dagens evangelium läses varje årgång och är hämtat från Lukas evangeliet, kapitel 1, verserna 26-38. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nasaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef. Och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad du högt benådade. Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud.
Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den Högstes son. Herren Gud ska ge honom hans faders Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut. Maria sa till ängeln: hur ska detta ske? Jag har aldrig haft någon man. Men ängeln svarade henne: helig ande ska komma över dig, och den Högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Ty ingenting är omöjligt för Gud. Maria sa: jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Det är en spännande scen att föreställa sig. Det som berättas i evangelietexten idag. Man kan tänka sig följande lilla replikskifte. Maria, du ska bli havande och föda en son. Ursäkta, vad då? Sa du att du ska bli havande och föda en son och du ska ge honom namnet Jesus? Ja, ursäkta, men det är liksom inte riktigt möjligt ännu. Men, jo då, Herrens ande ska komma över dig. Jaha, ja, ja okej, okay, alltså, men ty ingenting är omöjligt för Gud. Hej. Jag har en bekant som hävdar att julevangeliet är bland det mest otäcka som hen kan tänka sig. Då åsyftar den inte själva Jesu födelse utan det som föranleder den. Omständigheterna kring Marias graviditet. Ena minuten så går hon hemma lugnt i egna tankar och ja, sopar golv eller lagar mat eller sitter och drömmer sig bort. Och nästa minut så är hon gravid utan inblandning av sin blivande make. Ty ingenting är omöjligt för Gud. Halleluja, liksom, kanske, eller? I en av våra nyare psalmer, psalm 718, Hennes starka vingar bär, med svensk text av Anna-Karin Hammar, så får samtalet mellan Maria och ängeln en annan klang än i Lukas evangeliet. Där läser vi följande. Som en stilla viskning kom Guds ängel med ett bud att Maria kunde välja att bli mor. Välja, ja. Är inte det en väl fri tolkning av bibeltexten som vi hörde läsas här nyss? Du skall bli havande, du skall ge honom namnet Jesus, för ingenting är omöjligt för Gud. Ja, visst, Maria accepterar Guds plan för hennes liv, men kan vi egentligen verkligen hävda att hon valde det? Nu kan vi diskutera Marias eventuella valmöjlighet inför sin graviditet ända in i evigheten. Sannolikt ännu inte bli särskilt mycket klokare. Människan Maria är och förblir dold i historiens och Bibelns tecken. Eller?
Vi vet att hon levde nära sin son ända fram till korset och graven och uppståndelseundret och vidare. Vi vet att bland det sista Jesus gjorde innan korset tog hans liv var att sörja för sin mors vidare liv. Nu finns det goda skäl att tro att det fanns en viss motsättning mellan mor och son. Men hon stod vid sonens sida och han stod vid hennes sida. De fanns hos varandra genom allt, och det är ett val. Att bli mor är betydligt mer än att föda barn. Att bli mor behöver inte ens innefatta att föda barn. Att bli mor, eller som i snickare Josefs fall, far, är att välja att finnas till för sitt barn. Att välja att vilja älska det. Så visst gjorde Maria ett val. Hon valde att bli mor. Och det är ett val så omdanande att för att bestå måste göras med hjärtas jubel. Det är ett val som måste göras om och om igen, gång på gång, precis som varje relation. Så måste det ständigt väljas igen för att bestå. Inkarnationen är ett märkligt tillvägagångssätt av Gud. Givetvis behöver Gud inte i sin ankomst till sin skapelse ta omvägen via en livmoder. Och givetvis behöver inte Gud välja en väg som innebär att fullt ut förlita sig på människors goda vilja för att kunna överleva, växa upp och bli den han är sänd att vara. Men det är så som Gud gjorde, och det är alltjämt så som Gud gör. Gud la sig både bokstavligt och bildligt i en människas, i Marias händer. Och så gör han alltjämt. Inkarnationen fortgår ju ännu i altarets bröd och vin, i kyrkans gemenskap såsom Kristi kropp och i mänsklighetens sanna väsen som Guds avbild. När vi kristna frågar oss var är Gud, så är svaret här. Och precis som Maria valde att bli mor och ge Gud plats i världen, så kommer det an på oss att bereda plats för Gud idag. Precis som Maria valde att bistå Gud när Gud tog kötslig gestalt, så är det vår uppgift att genom våra val och våra liv göra Gud lite mer närvarande och lite mer delaktig i världen. Jag är Maria. Vi är Maria. Det är min uppgift som döpt att gång efter annan välja att vilja älska Gud. Även om det, så som gamle Simeon i Lukas evangeliet säger till den nyblivna modern Maria i Lukas andra kapitel, kommer att gå ett svärd också genom min egen själ. För det kostar på att bana väg för Gud. Det kostar på och gör ont att inte välja att ignorera världens lidande. Att låta andra ta plats i kyrkans gemenskap kräver att jag gör avkall på mig själv. Att låta nattvardsbordets syskonskap utplåna gränser och hierarkier förändrar min interaktion med mina medmänniskor. Och likväl, och i allra högsta grad, när jag strävar efter att låta det ske, så är det då som Kristus
på allvar kan ta plats i världen ännu lite tydligare. Så med Marias ord, låt oss ta vara på den valmöjlighet som givit oss i dopet. Låt oss ge ett skälvande, frimodigt, bristfälligt och innerligt svar. Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Så får vi stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket och på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda. Uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ber vår förbön. Gud, du som har utvalt Maria, du väljer också oss. Vi kommer till dig och ber. Du ger oss större och viktigare uppdrag än det vi ibland förstår.
Du ser det stora i det lilla och vardagliga som vi håller på med. Allt det där som bygger en god gemenskap. Ett gott samhälle. Låt oss också som Maria fyllas av glädje över möjligheter som ligger framför oss. Vi ber dig för barn som föds i världen. De som föds utan att vara välkomnade. För barn som blir föräldrar utan att ha möjlighet att välja. Vi ber för föräldrar som själva inte har blivit ovillkorligt älskade och inte vet vad det betyder. Tack för barnen vi har fått i våra liv att ta ansvar för. Biologiska, men också alla andra som kommit i vår väg. Tack för allt barn ger. Hjälp oss också att ta hand om det barn vi alltid bär inom oss. Du berättar in i vårt hjärta att du bor hos oss, tror på oss, att du behöver oss människor som dina medarbetare. Amen. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Oh,
Amen.